Med bygglov menas att man, när man ska bygga någonting då, och det är en bygglovspliktig åtgärd, så då måste man ansöka om ett bygglov då, hos kommunen eller det stadsbyggnadskontor som finns. Är man osäker om man ska söka bygglov eller inte för den här åtgärden, så då kan ju ett tips vara att man vänder sig till kommunen då, eller sitt stadsbyggnadskontor då, ringer och frågar då, om det krävs bygglov.